Jag vet inte om jag får säga så, men det är lite av en icke-plats idag. Det kommer då bli ett torg här och ett annat torg på andra sidan. Den här trappan kommer flyttas in där och sen så det som är här, det är den där. Nu så ser vi tegelbyggnad. Ser sådär upphetsande ut om man ska vara ärlig. Det här ser ju lite mer upphetsande ut, men när kommer det här att stå här? Jag tror att det är många som säger det som du säger, att det här är ju inte så spännande. Vi har ju då plan att sätta spaden i marken 2022. Och det som är så spännande med det här nu då, det är att vi får ett helt nytt stadsrum. Vi får byggnader och bostäder, markplan i direkt anslutning till trottoaren. Det här är ju då en gammal sjukhusfastighet som gjordes om till Electrolux huvudkontor för 20 år sedan ungefär. En av de sakerna som vi har pratat mycket om, att vi tycker inte att det här reflekterar oss, vad vi står för. Vi har ju då naturligtvis tittat på vad som händer i andra länder. Har särskilt inspirerats av ett projekt som ligger i Japan faktiskt, som heter Woven City. Det är Toyota som bygger en ny stad med full fokus på hållbarhet, med hur man bygger, hur man transporterar sig, mycket organiska former, mycket inslag av trä och naturliga material. Det ligger väldigt mycket i linje faktiskt med vad vi gör här. Vi pratar faktiskt om att vi bygger en liten stad i staden. Och när man nu går in i de lägenheter och kontor som ni ska bygga, hur kommer man se att det är Electrolux som står bakom dem? Närheten till det naturliga, till det gröna. Vi kommer se en stor närvaro av kök där då matupplevelsen står i centrum. Men ni är ändå en av världens största leverantörer eller producenter av vitvaror och hushållsmaskiner. Hur kommer det sig ändå att man helt plötsligt bestämmer sig för att börja bygga bostäder? Ja, men det är ju inte riktigt självklart. Utan det här var naturligtvis så att det här är en plats som är väldigt unik. Vi råkade vara här. Vi ser att det här är en fantastisk möjlighet. Vi har varit på den här platsen i 20 års tid. Den har fyllt våra syften väldigt väl. Den har ju ett fantastiskt läge i stan, nära kommunikationer, nära både E4, tunnelbana, lätt att ta sig till cityterminalen mitt inne i stan. Men nu går vi in i nästa steg då, där vi vill också vara med och bidra till att skapa den här nya stadshagen. Det som sticker ut här, det tycker jag är stadens ambitioner. Exploateringskontoret och väldigt fin samverkan. Vi kom in i den processen 2013 och 2018 vann den här planen lagakraft. Staden var väldigt tydliga med det från början, att vi vill vara med och skapa den nya Fridhemsplan, den nya Sankt Eriksplan. Binda ihop staden, få till den här kvarterstrukturen som bidrar till känslan av att vi är i stan. Och det här är ett steg på vägen. Men det är också få förunnat att få den möjligheten att vara med och utveckla. Hur mycket press känner ni? Ingen press. Det här är någonting som vi gör för att det känns rätt, och vi har faktiskt aldrig tänkt på det sättet.